Hej och välkomna till Gottepåsens julkalender, Lakritsduellen här på Lavett TV. I årets julkalender så kommer Lakrits by Bülow från Danmark att möta Hauptlakrits från Sverige i en lakritsduell. Varje dag öppnar jag dagens lucka i vardera kalendern och den som har dagens godaste lakrits får en poäng. 24 poäng står alltså på spel. Och på julafton så kommer vi kora vinnaren som då har fått flest poäng. Om du har någon av de här kalendrarna, eller kanske till och med båda, och inte redan har öppnat dagens lucka, så kanske du vill göra det för att inte få avslöjat vad dagens lucka innehåller. Eller varför inte öppna samtidigt som jag. Vi tar en liten titt på kalendrarna innan vi sätter igång. De kostar ungefär lika mycket. Lakrits by Bülow innehåller 345 gram godis. Medan Hauptlakrits innehåller 440. Så den har lite mera innehåll. De är ganska lika i storlek och det är ju bra för det blir snyggt på tv. Idag så kommer jag börja med Bülows kalender. Och sen så får de börja först varannan dag. Den är stiligt svart. Första luckan är här. Lyfta lite. Ska vi se här. Vill jag inte att det ska trilla ut. På insidan av luckan så står det, jag översätter fritt från engelska. 1 december är äntligen här. Vi ser så fram emot att få räkna ner tillsammans med dig. Låt oss påbörja vårt lakritsäventyr med en riktig vinterklassiker. Här har vi en liten påse som innehåller 2 stycken Salty Caramel. Och det brukar ju vara gott. Härligt kopparfärgad. Ytterhöljet är choklad. Det kopparfärgade alltså. Är choklad. Med en lite salt kolasmak. Ja, väldigt god faktiskt. Men jag är lite svag för saltkola också. Under chokladen så ligger det en liten bit med sötlakrits som smakar precis som man förväntar sig av en sötlakrits. Tuggmotståndet är bra. Det var en riktigt bra lakrits måste jag säga. Och Hauptlakrits har lite grann att bita i om de ska kunna slå den här. Så vi går väl direkt på Haupt och kollar. Då ska vi se. Den tar vi oss in i här. En liten grismask. Ett litet häfte. Någon slags yta här där man kan klistra klistermärken verkar det som. Och så, jaha. Inuti så var det då en svart kalender. Det röda var visst bara en förpackning. Det hade inte jag fattat. Och de är ju väldigt snygga tillsammans de här kalendrarna. Vi ska ta itu med dagens lucka. Första luckan är här uppe i hörnet. Jag tar och öppnar den. På insidan av den här luckan så står det Chock 2014. Vår första produkt som lanserades på Lakritsfestivalen 2014. Det var lite svårare att få ut.
chokladen eller lakritsen ur luckan eftersom luckorna är mindre och kalendern är djupare än Bülows. Men det är ingenting som hindrar oss. Vi tar oss in i den ändå. Och här har vi 2 stycken känner jag. Precis som i Bülows. 2 stycken Chock 2014. Sötlakrits med belgisk mjölkchoklad och saltlakritspulver. Ungefär samma storlek som lakritsen från Bülow. Den här är matt, ljusbrunaktig på ytan och det är väl lakritspulver gissar jag. Jag gissar att precis som med Bülows så är det choklad med lakrits under. Men jag kan tänka mig att den här kanske är en saltlakrits och inte en sötlakrits. Nu tar vi och kollar. En ganska intensiv lakritssmak. Det första som händer. Så det var lakritspulver som var på ytan. Och även chokladen under har en lakritssmak. Så att det inte bara på ytan som lakritspulvret ligger. Jag kommer fram till lakritsen. Och precis som hos Bülow så är det en liten väldigt kort lakritsstång som var täckt i choklad. Den här är inte riktigt lika bra tuggmotstånd som Bülows. Den är lite smuligare tycker jag. Och inte riktigt lika god som Bülows lakrits. Idag så var det Salty Caramel från Lakrits by Bülow i duell mot Chock 2014 från Hauptlakrits. Och båda var jättegoda, men jag är väldigt svag för saltkola så att dagens poäng går till Lakrits by Bülow. Grattis Danmark! Bülow tar alltså ledningen med 1-0. Med det så tackar jag för mig idag och vi ses imorgon igen. Häftet som följde med Hauptlakrits kalender innehåller dels en liten julsaga. Den kanske jag läser någon gång. Och dels olika dekaler som man kan klistra in i det här locket som följde med. Dagens klistermärke är en gris som badar i choklad med texten chokladbad för gottegrisar. Så, då ska ju den klistras in någonstans här. Här längst ner finns det ett utrymme för gottegrisen i chokladbad. Så jag sätter den där. Se så fint det blev med en liten gris i chokladbad. Hej då!